Hej! Vad kul det ska bli att få prata om språknivå med dig idag. För det är det som är temat för det här klippet. Men innan vi kör igång så vill jag tala om att jag heter Hans Carstensen. Jag coachar romaner, det gör jag dagligen. Hundratals romaner i månaden. Så att det här är någonting som jag lever för. Nu ska vi ta och köra. Men innan vi kör, kom ihåg att prenumerera. Så missar du ingenting och så blir du med i den här familjen av romanskrivare. Nu är det språknivå som gäller. Språk, så här språk, språk. Vi kör. Som jag pratat om förut i massa andra klipp, olikheter, motsatser är ju sånt som vi författare älskar. För det gör ju vårt jobb så himla enkelt och roligare och färgar texten och ser till att saker och ting blir varierande. Till exempel, har du varit inne i en scen, då kan du vara ute i nästa scen. Har du haft väldigt mycket dialog i en scen, då kan du ha lite mer tänkande i nästa scen, och så vidare. En annan motsats som är intressant att fördjupas sig i är karaktärers olikhet. Och hur kan vi visa karaktär olika annat än genom att beskriva att de har olika kläder, att de är sån och sån ålder, att de har olika yrken? Jo, vi kan visa det i själva språket. Tyvärr så jobbar inte författare tillräckligt med det här tycker jag utan det verkar som att varje roman av samma författare innehåller samma språk. Fast det är nya karaktärer, nya protagonister, så låter språket precis likadant. Det är synd. Och jag lovar, om du börjar, jobba med det här, om du börjar laborera med det här med språket så kommer du göra stort intryck på dina läsare. För är det någonting som förläggare och litterära agenter gillar så är det ett nytt språk, ett nytt spännande språk som stappla fram och springer fram över sidorna. Men vad betyder det här med språknivå då? Ja, det handlar om att testa olikheten i språket. Till exempel, när det gäller tänkandet. Karaktärer är ju olika, vilket bör betyda att när en karaktär tänker på ett sätt så bör en annan karaktär tänka på ett annat sätt. Eftersom alla är olika och det finns en poäng i att framställa karaktärer som olika. För då blir ju berättelsen mycket mer levande. Det blir ju som livet då. Till exempel en människa som gömmer sig bakom fina ord och inte riktigt visar vem hon är. Hennes tänkande blir ju på ett sätt. Och en människa som tar tillbaka det hon säger hela tiden. Hennes tänkande blir på ett helt annat sätt. Jag tycker vi tar och testar det här i en övning direkt. Så får du själv pröva på det här. Övning 1 handlar om två personer i helt skilda romaner, på helt skilda håll, som står och tänker om vädret. De tänker tankar om vädret, men deras personligheter är helt olika. Så låt deras personlighet förfärja av sig på tänkandet. X är en människa som pratar först och tänker sen. Y är en människa som säger det hon tror att folk vill höra. Låt de här personlighetsdragen färga av sig på deras tankar. Bra jobbat! Men du kan ju också jobba med det här med språk på ett helt annat sätt än bara i tankar. Du kan jobba med det här med språk i själva språkdräkten, i själva materian som syns på pappret. Till exempel en person som pratar mycket, kanske pratar i väldigt långa meningar. En person som är väldigt analytisk, kanske pratar i korta meningar, kanske tänker i många meningar eller satser som skiljs åt genom skiljetecken och kanske genom semikolon. Nån som är lite mer direkt kanske har meningar som inte skiljs åt av något annat än punkt. Och tänk också på att den här personligheten färgar av sig på vilka slags ord den här karaktären använder. En karaktär som är väldigt inne på det här med träning kanske använder ord som hålla ut, vinna, kämpa, svettas, rekord Medan en person som är kär kanske använder ord som vaken, röd, hjärta, älskling, blodsdroppe och så vidare. Vi har pratat om ordval, vi har pratat om olika längd på meningar, vi har pratat om olika slags skiljetecken, frånvaro av skiljetecken, närvaro av skiljetecken, sätt att stava olika ord. Men vi kan ju också prata om olika längd på stycken. En person som är väldigt direkt kanske tänker i väldigt långa stycken medan en person som eh, hela tiden avbryter sig själv i sina tankar kanske tänker i avbrutna stycken, nya stycken. Och det här med stycken är också bra att använda till exempel om, om, om du vill göra en paus i det skeendet som, som sker, då är det bra att Kanske göra ett nytt stycke, eller använda lite blankrader och sådär Medan något som, som pågår i ett flöde Kanske kan vara ett och samma stycke under en lång tid Ja, det bästa som sagt, det är att träna på det här och det ska du få göra nu Nu kommer den andra övningen Här har vi två personer som pratar om grönsaker som de gillar och de pratar med varandra Men det är två helt olika slags personligheter så låt deras personligheter få påverka ordvalet. Och vill du testa det här med längd på meningar och skiljetecken så kan du blanda in det också om du vill. A. Är intresserad av teknik och hur saker fungerar. B. Är intresserad av design och att uttrycka saker med färg och form. ja, då har vi pratat om språknivån. Och om det här så finns det ju hur mycket att säga som helst. Det är ju här liksom poesin och filosofin kommer in i skrivandet. Och det är ju här som vi kan låta, alltså att inte bara befolka texten med karaktärer, utan också befolka texten med olika slags språk. Okej, okay. ta ditt skrivande på allvar. Skriv varje dag och ha kul och framförallt våga vara lite dålig. Lycka till med romanen!